ska ikapp i våra harar. Och det har gått en tid. Det är 10 sekunder kvar till start. Lugnt och fint här i första backen. Har gott om tid på att bli trötta. Känn in tempot. Ha en god tur. Styck och spranta sig. Och det här är härligt. Nu är det igång. Ja, vad härligt. Kom igen Petra! Vi ses snart.